Nintendos gamla spel, Nintendos gamla spel. Hej och välkomna till Nintendos gamla spel. De spelen som är så gamla. Som man ser bara i fötter här fast. Man vill se igen. Och nu fett jag vet vad jag har idag. Heter ni S-Cup eller Open? Det är gammalt det här spelet. Det är gamla saker. Stopp. One play. Ja. Va? Men vad är det här? Oj då. Det här är som tennis. Nej, tennis är inte. Golf heter det ju. Nästa spel som jag ska spela nu är Super Mario Bros.
The Lost Level. Och det här är... Åh, oh, det här var det. Nej, jag är så bra. Jag måste bara ha mig förut. Okej. Nu är det. Hopp, hopp, pip, hopp, pip. Vad är det? Hoppa lite också, hoppa lite också. Oj, jag blockar dem. Nej, jag missar det. Men denna flyger. Han flyger stussar ju. Hur ska man kunna döda någon som stussar hela tiden? Nej, jag missar det. Det är ju snabbt, okej. Hoppa! Alltså, in i bomben! Men vi kan inte vara så... Vi ska se. Nej, annars vet jag. Vi ska vara så in. Åh, nej, jag minnen av den här! Nej. Jag spelar sånt. Nej! Vilket troll! Jag trodde jag kunde simma! Jag var baken ljud av mig är för bakgrund. Åh nej, det här är mitt sista liv. Men sen när jag förlorade det sista livet. Och när jag gjorde så här. Jag tror att jag måste först hoppas den sista på det. Så kommer jag igen. Nej, men det här svänger ju. Okej. Det här är inte sista. Åh nej! Måste man göra om hela världen? Okej. Jag tror det. Det här får vara slutet. På det här spelet har jag erbjudit. Men nu går vi vidare till nästa spel. Känner att den... No. Nästa spel. Ska se det här spelet. Exempel. Oj. Det här får vi sitta och ta på. Oh! Ja. Jag är ingen bra. Det här är motorcykeln, så jag är inte säker vad det är. Men, det är spännande. Sådär! Det är roligt, det är roligt! Att spela. Alltså, jag gillar det.
hade ju bara väldigt hela tiden. Ångest, ångest. Alltså varför ska man välta hela tiden? Mm, inte välta. Vi ska köra alla siffror igen. Let's play also. Oh, we're home. Me for last year. Kompis Julius man som jag kallar för. Vi ser det. Så jag men anyways. Så hörs nästa video, ha så bra och hej då.